Norrköping och heter Hampus Loring. Han är med idag. Han hade 2:20,72. Det var den bästa anmälningstiden i det här finalhitet. Det var han 4 genom Carl Gustav Järnryd Banderyd på 2:20,90. Så den tiden kanske vi kan klara av. Däremot Sundsvall-rekordet är från 2005. Och det är Linus Junfeldt som har satt det. Och det är på 2:14,74. Det mer tror jag inte att vi kommer idag. Men vi har Josef Slotten från Göteborgsyn. Han öppnar starkast på 29,48. Följt av Daniel Kertes Ängelholm 29,63. Och Hugo Jönsson till där på 29,85. Efter ryggsingssträckan, hans ryggsin gick på 34 och 33. Tog vi hem 100 meters bröststyrning igår. Och då gjorde han sin bröstsim på 37,05. Det var det snabbaste bröstsimmet. Andra platsen Josef Slotten kom till tredje dagen i Engläsen. Det ser ut som en Daniel Kertes. Ja, kom igen då! Vi får segrare, 2 gånger under 5 simmande för Ängelholm. Han heter Daniel Kertes och segrar på 2:16 och 18. Andra platsen Josef Slotten i Göteborgsyn, 2:17,99. Och tredje platsen då Daniel Kertes ifrån Trädesyn med 2:20,05.